Ordvitsar med skrattförbud. Varför fick inte rådjuret ångra sig? Varför ska jag ta det idag? Vad händer där? Hur ska ni svara? Jag vet inte. Det som är gjort är gjort! Jag är dyngsur. Vad kallas det när katten bajsat utanför kattlådan? Kissemiss. Alltså det är bara jag. Vad kallas en skilsmässa i Göteborg? Vänta, päronsplitt. Rätt. Jag umgås med Glenn Hussein, man kan om det här nu. Vilket djur stannar längst på festen? Gåsen. Wow. Gåsen. Du skrattar fan. Åh, gud, rakt i öronen. Jag var skytte andra två. Det blir bara en liten... Kan vi... Vad kan man köpa billiga kor? I Korea. Vilket djur tar mest droger? Jag vet inte. Jag orkar inte. Kolla inte på henne, man skrattar, man kollar på henne. Kammer joint! Åh, gud! Det var jättekul! Det var inte ansiktet! Det är förstörd! Det var jätteroligt! Du tyckte det var lite kul ju! Kan du inte bara släppa efter, snälla? Kom igen. Vad händer om man äter en glödlampa? Man lös i magen. Vad kallas en person? Åh, gud, jag klarar inte det. Åh, jäklar, det är mycket som kommer alltså. Okej. Vad kallas en person som är sex i skogen? Uteliggare. Nej, men. Jag hade skrattat om jag var full. Nej, men. Det här var samma. Vad blir man om man äter en glödlampa? Ta en sista då. Första sista. Men det var... Ja. Men alltså... Kammeljoint. Hey. Tack så mycket. Jag gillade mest. Den jag är på att spräcka. Den du sa innan. Nej, det var kissemiss, kammeljoint. Och så sa du någon också. Kissemiss, den var också Ja, det var också jättebra. De två var bästa då.